Tja! Välkommen till Ölklass, den svenska ölkanalen. Ska vi dricka någonting från Brew York? Jag har inte gjort det tidigare, därför testar vi. Sitter lite knäppt här så jag har inte fusklapp som säger bör här. Och nej det var lugnt. Så jag har min fusklapp i mobilen. Ni får ursäkta att jag ser ut som en... Witherspoon, jordnötssmör, choklad, Imperial Milk Stout, 44 ml, 59,20, 12%. Bolagets smakprofil, ni vet den som jag alltid hatar. Nyanserad sötsmak, inslag av jordnötssmör. Jordnötssmör är ju gott. Nej, SSK. Kavring, mjölkchoklad, choklad, smör, kola, kaffe och kryddor. Det låter ju som att det ska vara en tjosmiskare. Och när de säger Witherspoon, då känns det ju som att den borde vara thick as hell. Den här texten är jätteliten, så jag har skrivit upp den här. Is it uncouched to eat peanut and chocolate sweet with a spoon? Legally, we think not. Intense peanut gives a comforting chocolate and lasting vanilla finish. And if that's not enough, we boiled this beer for 4 hours to intensify the flavors to make for a thick and creamy palate. 4 timmar, relaterar bara till när jag gör öl själv. Jag brukar koka en timme, 75 som mest. 4 timmar, det är ett tag. 409 är antrappsnittet, 3000 check-ins. Ja, det ska bli jävligt spännande. Nu vill jag ha äta jordnötssmör med sked thickness här. Det såg inte riktigt ut som det var så. Nej, jag hade ju velat haft ett litet skum också egentligen. Ja, nu har jag ett litet skum i och för sig, men... Alla kröp upp faktiskt. Så jag undrar vad som är framsida här. Det är något jävla... Ja. En amerikansk flagga och något fruntimmer med rosa briller. Ja, det blir nog bra. Wow. Doften är ju jordnötssmör torrt. Nej, jag måste testa. Det doftar choklad och jordnötter. Jävlar. Hej. Men jösses. Jordnötssmör, choklad. Länge. Sött. Jag gillar egentligen sött, men det blir nästan lite artificiell sötma, va? Eller? Nej. Lite för sött. De kan vara söta, men då måste smakerna ta upp det och då... Ja, idiotiskt är en sån här, men... Då hade den behövt vara... Den hade behövt ta upp det på ett annat sätt, tyvärr. Det missar lite. Jag tänkte, fan kan det bli så... Och det doftar så mycket, kan jag få en femma? Det kan jag inte. Det springer tassar på övervåningen, hör jag. Nej, men betyg, 4 0. Vad sa du? Jag tror att det är lillebror. Ja, garanterat. 409 var inte uppsnittet. 4. Sött, man förstör det här läget. Jag gillar ju pastries och grejer, men den här blir inte... Den är inte tillräckligt thick för att bära upp det, tyvärr. Men betyder det är god ändå, det är en upplevelse. Det är inget man sveper direkt. Kan vi ju komma in på en 4? Det är... Ja, men det gör vi. Det är drygt 4. Det är 4, men inte 4,5. Drygt 4. Du ser inte helt nöjd ut. Nej. Du får bestämma. Ja, tack. Idag. Ja. Nej, men jag sätter en...
Tuten. Sötma stör. Fan. Ja men snitt. 4. Tjena hej. Thank you.